Trevligt, välkomna hit ikväll. Jag har fått äran att undervisa i det lilla ämnet antikrist. Det har varit jätteintressant, men det är verkligen en utmaning att hålla sig på 45 minuter. Så jag tänker att vi drar igång nu. Och bara hoppa rätt in i ämnet. Så. Ikväll så tänkte jag att vi ska titta på lite teorier. Vad som har cirkulerat i våra kretsar. Vi ska fundera lite också hur vi tolkar svåra apokalyptiska eller profetiska texter. Därför vi behöver fundera på det när vi ska tolka texterna som vi ska läsa ikväll. Vi behöver prata om det. Och, ja, vi ska titta i Daniel, Matteus, första och andra Johannes brevet och Uppenbarelseboken framförallt. Det är de texterna jag tänkte vi skulle titta på. Vi ska titta på tidstecken och historiska händelser som spelar in också. Kan det vara så att Jesus visste vad han pratade om i Matteus 24 till exempel? Och ska vi titta på antikrist? Det är ju ämnet för ikväll. Så, vad står om det i Bibeln? När vi pratar om antikrist så brukar man ofta tänka på även odjuret som pratas om i Uppenbarelseboken. För det är där vi har 666, den här sifferföljden, så att det skulle kännas svårt att inte prata om det också, även om antikrist bara nämns i Johannesbreven faktiskt. I Uppenbarelseboken står det bara om odjuret, men man har ju ofta kopplat ihop dem, så därför tänkte jag att vi behöver nog behandla dem. Ja, vi tittar lite på vad man kanske har hört tidigare och vad man kanske har läst. När man pratar om antikrist så finns det finns nog inget ämne i Bibeln som är mer omspekulerat än just det här. Allt från att man på något sätt, helt otroligt, lyckas läsa in 666 i Walt Disneys autograf. Man gör det bra om man lyckas med det. Till att man har spekulerat väldigt mycket i det här 666 då man läser talvärden. Alltså judarna sysslar ganska mycket med såna här saker och vi har också roat oss med det, att läsa in, att om man läser in talvärden, om man tänker A är 1, B är 2, C är 3 och så vidare och så vidare, så kan man läsa in talvärden i olika saker. Och de här spekulationerna är nästan roliga ibland, men till exempel kejsar Nero, om man skulle ta, kejsar Nero var ju kejsare under den här tiden, om man skulle ta kejsar Neros namn, översätta det från grekiska till latin till hebreiska och utelämna ett i, då har man kejsar Nero för 666. Eller så har man läst in det i påven eller i profeten Mohammed. Ni hör att jag är lite raljant i det här, för jag kan, men vi ska studera det här mera sen, men det finns så många spekulationer. Man har läst in 666 i Hitler, Mussolini, Stalin, Saddam Hussein, i Konsum. Ni vet de här EAN-koderna, de här streckkoderna har man läst in det. I internet, World Wide Web kan läsas in i det här om man tolkar talvärlden på hebreiska. Eller ordet computer kom någon gång där på 80-talet och då känner man bara, här har vi antikrist. Det här är min barndom. Och vi börjar här. Vi ska gräva i texterna så. Men jag berättar bara vad jag har hört genom åren och genom tiderna. EU. Är det nya antikrist? Ja. Spekulationerna är ju enorma. Och jag tror inte det finns någonting som är mer omsnackat än det här. Ni kanske har sett eller läst någon av de här böckerna och filmerna också. Som En tjuv om natten eller Left Behind-serien. Där spekulerar man ganska vilt i att antikrist skulle vara en person. Till exempel i den här Left Behind. Då är det Nikolaj Karpati i FN som är antikrist. Är antikrist en person? Eller inte? Vad säger Bibeln? Det ska vi titta på ikväll. Det finns en tidning som ges ut som heter Flammer 2011. Då sa man Europa, Europa, man ropa EMU, EMU, vi behöver nu antikrist, antikrist, det blir till sist. Så till och med i kristna kretsar i nutid så är man ganska villig att från vissa håll peka ut en viss person eller en sak liksom som antikrist. Ja, så
med avstamp i det där så tycker jag att vi börjar prata om hur kan man tolka profetiska och apokalyptiska texter i Bibeln. En del väljer att tolka sådana här texter kyrkohistoriskt. Jag tänker att det här handlar bara om kyrkans olika epoker och tider liksom. Men man får en utmaning då i sista kapitlet i Uppenbarelseboken om man bara skulle tolka det kyrkohistoriskt. Det är för att den är ganska futuristisk. Den är ganska tydlig liksom att det är någonting som ännu inte har hänt. Så man tänker att det är en historia som redan har hänt, då får vi problem med sista kapitlet i Uppenbarelseboken. Man kan välja att tolka svåra texter och de vi kommer att dyka in i symboliskt, idealistiskt. Alltså inte specifika händelser utan att det handlar om ondskan kontra det goda liksom. Och inte gå in på specifika saker. Man kan tolka det futuristiskt att det här handlar bara om framtiden. Någonting som inte har hänt men som kommer att hända. Och sen brukar vi också prata om dubbla utgången. Har saker redan gått i uppfyllelse? Eller finns det liksom en dubbelhet i det? Att det kanske har gått i uppfyllelse men det också beskriver saker som kommer att ske. Jag tror att det är viktigt att fundera på hur tänker vi när vi läser och tolkar de här texterna. Att det finns olika sätt att se på det. Och jag har hört många olika sätt att se på saker på de här svåra texterna som vi ska behandla ikväll. Men vi går till Matteus 24. Så nu läser vi tillsammans. Så har man en bibel kan man ta den och har man YouVersion som en app så är den jättebra. Jag läser i folkbibeln. Där. När Jesus lämnade templet och var på väg ut kom hans lärjungar fram för att visa honom på tempelbyggnaderna. Men han sa till dem, ni ser allt detta. Jag säger er sanningen, här ska inte lämnas sten på sten. Allt ska rivas ner. När Jesus sen satt på Oliberget och lärjungarna var ensamma med honom kom de fram till honom och frågade, säg oss, när ska det ske och vad blir tecknet på din återkomst och den här tidsålderns slut? Jesus svarade dem, se till att ingen bedrar er. Många ska komma i mitt namn och säga jag är Messias och de ska bedra många. Ni kommer att höra stridslarm och rykten om krig. Se då till att ni inte blir skrämda. Sådant måste hända men det är ännu inte slutet. Folk ska resa sig mot folk och rike mot rike och det ska bli svält och jordbävningar på många platser. Men allt detta är bara början på födslovåndorna. Då ska man utelämna er åt lidande och döda er och ni kommer att bli hatade av alla folk för mitt namns skull. Och då ska många komma på fall och de ska förråda varandra och hata varandra. Många falska profeter ska träda fram och bedra många eftersom laglösheten ökar kommer kärleken att kallna hos de flesta. Men den som håller ut i slutet ska bli frälst och detta evangelium om riket ska förkunnas i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk. Sen ska slutet komma. Nu kommer vi in på det mera kärnfulla. Det är lite lång text där. När ni ser förödelsens styggelse som profeten Daniel talar om stå på helig plats. Läsaren bör förstå det rätt. Då måste de som är i Judén fly upp i bergen. Den som är på taket ska inte gå ner för att hämta något från sitt hus. Och den som är på åkern ska inte vända tillbaka för att hämta sin mantel. Ve dem som väntar barn eller ammar i de dagarna. Be att ni inte måste fly under vintern eller på sabbaten. För då ska det bli en så stor nöd att något liknande aldrig förekommit från världens begynnelse. Och ända fram till nu och inte heller ska komma. Hade inte den tiden förkortats skulle ingen människa bli frälst. Men för de utvalda skull kommer den tiden att förkortas. Om någon då säger till er, här är Messias eller där är han. Så tror det inte. Falska Messias gestalter och falska profeter ska träda fram och göra stora tecken och under. För att om möjligt bedra även de utvalda. Jag har nu sagt det till er i förväg. Om de säger till er, han är i öknen så gå inte dit. Eller han är i det inre rummen så tror inte. För som blixten går ut från öster och lyser ända bort i väster så ska det vara när människosonen kommer. Där liket ligger, där samlas gamarna. Vi kan stanna där.
Det fortsätter att berätta ännu mer om tidens slut, men vi stannar just här. Den här texten är ju ganska omskriven för att den handlar ju om någonting som ska komma, om hemska tider helt enkelt. Och ofta så läser vi den här som att det är någonting som ligger framför. Men det man behöver komma ihåg då, det är att typ 35 år efter Jesus sa det här så förstördes hela Jerusalem. Och det som hände då var att Titus, kejsar Titus, han satte Jerusalem under belägring i 5 månader. Och i princip hela Jerusalem total förstördes. Det enda som var kvar, det var ju västra muren som fortfarande står kvar, den som kallas klagomuren. Templet stacks i brand och brann helt ner till grunden under den här tiden. Och efteråt så plöjde man upp hela tempelplatsen. Så att det fanns liksom, här ska inte lämnas sten på sten. Det var verkligen uppfyllelsen av det. I Rom firar man segern genom att resa 2 triumfbågar efteråt. Men över 1 miljon judar dog här. Men det fanns en historieskrivare som heter Josefus. Han vittnar om att många kristna, de hörsammade Jesu varning på grund av Matteus 24. Och de lyckades fly redan när de såg romarna komma mot Jerusalem, och därför överlevde de. Det här är ganska intressant eftersom att han sa det att för de utvalda skull liksom, så kommer den här tiden att kortas av. Och fly direkt ni ser någonting. Och det var så att många kristna överlevde. Men spreds ut i hela världen då. Det som vi kallar för diasporan. Och om man tittar på vad många sa, så är många kyrkofäder redan på 300-talet, bland annat Eusebius, men även John Wesley, Charles Spurgeon som är såna här kända, de var ganska överens om att uppfyllelsen av hela Matteus 24, det var år 70 efter Kristus. Chrysostom och Augustinus, de var också överens om att den här förödelsens styggelse syftade på de romerska arméerna som omgav Jerusalem. Och att det var det de menade på. Och det här Jesus säger att rykten om krig kommer att höras. Då tänker vi bara, ja men rykten om krig, vadå? Det hörs, det är ju krig hela tiden. Men under den här tiden så rådde ju faktiskt det man kallar för Pax Romana. Alltså den romerska friden, om man översätter liksom. Romarna, de regerade med så pass järnhand att det var faktiskt frid och fred under den här tiden. Förutom att det var lite upplopp här och var, men det var inga krig. Så när Jesus sa det, när ni hör rykten om krig, ja men det var inte krig i den tiden. Så det var någonting som var ovanligt att höra rykten om krig. Fly då upp i bergen. Vilket de gjorde och kunde klara sig. De som hörsammade vad Jesus sa. Till exempel så var det en falsk profet. När Jerusalem blev belägrat. Som hade gått ut och sagt det. Att fly in i templet. Då kommer Gud att rädda er genom ett mirakel. Men det som hände under den här belägringen. Och när det tryckte på. Innan Jerusalem blev totalförstört. Det var att man stack templet i brand. Så de som flydde in i templet på grund av den här profetian, de dog liksom. Och det var flera tusen. Man pratar om den här tiden under Jerusalems förstörelse. Nu blir det lite magstarkt. Man sa det, historieskrivarna sa att man såg inte marken för alla kroppar som låg där. Det var så många som dog. Nöden var så stor att det berättas om. Det här står också i historieskrivningarna. Det berättas om att folk liksom åt sina egna barn under den här belägringen. För att det fanns ingen mat. Det var så sjukt. Och när romarna hade känt på lukten att man lagade till mat. Så hade de frågat vad det var för kött. Och då var det någon som berättade att det var deras barn. Liksom. Och därför så avskyn var så stor hur man kunde göra det här. Liksom, att till och med äta sina egna barn. Men det hamnade i historieböckerna. Så det var en fruktansvärd belägring på alla sätt. Liksom. Och det var ju precis det Jesus pratade om också. Jesus säger också att himmel och jord må brinna. Liksom, men inte ett ord av, som jag har sagt ska förgås. Och man kallar faktiskt det innersta i templet kallade man för himlen.
Och man kallade förgården i templet, dit alla fick komma, kallar man för jord. Så himmel och jord kommer att brinna. Det gjorde det år 70. Jesus säger i Lukas också att dagar ska drabba dig då dina fiender bygger en belägringsvall runt dig och omringar och pressar dig från alla håll. De ska slå dig och dina barn i dig till marken och inte lämna sten på sten i dig. Det är för att du inte förstod den tid då Herren besökte dig. Det är Jesus som profeterar över Jerusalem. Det var det som hände. Det berättas om såna här bestialiska, liksom, hemska saker. Hur de, ja, alla möjliga hemska grejer som hände. Men det är intressant när vi tolkar Bibeln och funderar då, ja, men är det här bara en händelse som har hänt eller finns det någonting som också ska komma ut ur det här? Så säger faktiskt Jesus att för det ska bli en så stor nöd att något liknande aldrig förekommit från världens begynnelse och ända fram till nu och inte heller ska komma. Så här är ju frågan om vi verkligen kan tolka det här bibelstället som att det också ligger i framtiden eller är det så att det var bara år 70 som uppfyllelsen av Matteus 24 var? Det pratas även i Hesekiel. För dina vidrigheters skull ska jag göra med dig vad jag aldrig för har gjort, aldrig mer ska göra. Därför ska föräldrar hos dig äta sina barn och barn sina föräldrar. Till exempel, den är väldigt konkret i det som händer då. Men aldrig mer ska göra, här kan man ju undra, är det den dubbla utkomsten eller inte? Om man läser det här så tolkar jag det som att ja, men det handlar syftar till år 70 ganska tydligt i Matteus 4. Så nu har vi avhandlat Matteus 24 ganska tydligt. Om vi då går in på antikrist, det stora ämnet för ikväll, så finns det egentligen bara en person som pratar om antikrist i Bibeln. Vi tenderar att läsa in väldigt mycket i antikrist och det står på flera ställen i Bibeln, men det gör det inte, utan den enda som pratar om antikrist, det är egentligen Johannes i första och andra Johannes breven. Där står alla bibelställen om antikrist. Vem är lögnaren om inte den som förnekar att Jesus är Kristus? Det är antikrist som förnekar fadern och sonen. Det finns ju många bedragare som har gått ut i världen. De som inte bekänner att Jesus är Kristus som kommit i köttet. Sådan är bedragaren antikrist. Kära barn, den sista tiden är här. Och liksom ni har hört att antikrist ska komma så har redan nu många antikrister tätt fram. Av det förstår vi att den sista tiden är här. Mina älskade, tro inte varje ande utan pröva om andarna kommer från Gud. Det finns ju många falska profeter som har gått ut i världen. Så känner ni igen Guds ande. Varje ande som bekänner att Jesus är Kristus som kommit i köttet, den är från Gud. Och varje ande som inte bekänner Jesus, den är inte från Gud. Detta är antikrist ande som ni har hört skulle komma och som redan nu finns i världen. Alltså, Johannes brev det är skrivet under en tid där många lärare liksom fanns där. Men han skriver speciellt tydligt mot den gnostiska läran. Och gnosticismen det handlar om att man trodde att Gud var ande och inte kropp. Alltså, det som var andligt, det var det man ville uppnå. Och det som var kroppsligt, det var, liksom, det var det man ville komma bort från. Man ville bara ha det som var andligt. Och det är intressant hur man då kan se att vissa saker tenderar vi att dra oss åt fortfarande i våran tid. Att vi liksom upphöjer det som är andligt, men det som är kroppsligt, det tenderar vi att tycka lite mindre bra. Men det är ett annat spår. Men i alla fall, Johannes skriver sina brev i en tid då det är otroligt mycket gnostiska tankar. Och det innebär ju att det är ju ren hädelse. För i sådana fall har ju Jesu blod inte runnit för oss. Eftersom Jesu bara var en ande. Vad gav det då att han spikades upp, att hans kropp spikades upp på ett kors? Liksom? Det förstör ju hela evangeliet, de gnostiska tankarna. Och därför skriver Johannes sitt brev. Det är för att han kopplar ihop väldigt mycket att den som inte bekänner att Jesus är Kristus som kommit i köttet. Det är antikrist.
Och det är det han poängterar, liksom, att antikrist, det är det som förnekar. Så man kan säga att där Johannes poängterar antikrist och liksom säger att det här är det är den gnostiska läran ganska tydligt. Vad betyder antikrist då? Ja, men mot Kristus, anti, det betyder ju mot, liksom. Så allting som är mot Gud, det är antikrist. Lite intressant är ju att vi har tenderat att göra läran om antikrist eller antikrist liksom till en person. För det var faktiskt så att när Johannes skrev sitt brev, då hade man inte en stor bokstav för antikrist. Jag vet inte om ni ser det här, vi går tillbaka. Det här är bara rakt draget från Svenska folkbibeln. Där står ju antikrist med ett stort A, som ni ser. När man översatte det 1500 år efteråt, då la man till the antichrist till den engelska texten till exempel. Och om man då gör den antikrist, då blir det ju en person, eller hur? Och då gjorde man också ett stort A. Men ett stort A, det tillkom inte förrän 1500 år efter liksom översättningen hade gjorts. Och det är ju det som har gjort att vi spekulerar, vem är det? Vem är det som är antikrist liksom? Därför blir vi väldigt fokuserade på att det är en person och stirrar oss nog lite blinda på att det också handlar om en person. Medan det inte finns egentligen något som tyder på det så tydligt i det Johannes skriver. Men i alla fall så var det var ju en massa lärare som cirkulerade och hade cirkulerat. Före den sista tiden innan templets förstörelse. Och det är det Jesus syftar på, sista tiden liksom innan templet skulle förstöras. Vi hade judaismen, nikolaiternas lära, och vi hade gnosticismen också. Ja, så det var om första och andra Johannes brev där det pratas om antikrist. Men vi har några texter kvar vi behöver beta av. Det är bland annat Daniel 9 och 24. Det är också en sån här text som man gärna använder för att, eller man har gärna använt den i alla fall för att måla upp en bild av antikrist. Det står 70 veckor är bestämda över ditt folk och över din heliga stad för att göra slut på överträdelse. Försegla synder, försona skuld och föra fram en evig rättfärdighet, fullborda syn och profetia och smörja den allra heligaste. Det ska du veta och förstå. Från det att ordet gått ut om att Jerusalem ska återställas och byggas upp tills dess att den smorde försten kommer ska det gå 7 veckor och 62 veckor. Gator och vallgravar ska byggas upp igen trots svåra tider. Men efter de 62 veckorna ska den smorde förgöras helt utblottad och staden och helgedomen ska förstöras av folket till en furste som kommer. Men slutet kommer som en stört flod, ända till slutet ska det råda krig. Förödelse är fast besluten. Han ska stadfästa ett förbund med de många under en vecka och mitt i veckan ska han avskaffa slaktoffer och matoffer. Och på styggelsers vinge ska förödaren komma tills dess att förstöring och fast beslutad straffdom utgjuts över förödaren. Den här texten har man i slutet av 1800-talet, så det är många veckor och tider och stunder och dagar och veckor hit och dit. I slutet av 1800-talet utvecklades en lära som kallas för Darbyismen. Jag vet inte om ni har hört om den. Där man gjorde, man skulle kunna säga ett schema nästan, hur saker och ting skulle hända. Först kommer det vara 7 år så här och sen kommer det vara så här. Den kallas även för dispensationalismen. Ja, där har vi det. Säg den snabbt. Och den här, det här fick jag, det minns jag fick höra liksom någon gång i söndagsskolan eller någonting så här, ja, men sen kommer det vara så här många år och sån här många veckor och sen kommer det här och så här. Och sen ritar man upp olika scheman för den här tiden liksom, och så här kommer det vara. Det utgår egentligen från Daniel 9 och 24 ganska mycket. De här tiderna och stunderna och allting. Grejen var, och så gjorde man sån här scheman. Väldigt mycket scheman gjorde man, och så här kommer det vara. Och söker man på dispensationalismen, så är det snabbt. Då hittar man, alltså det finns hur mycket som helst. Det finns kartor uppritade liksom det är välda flödes scheman där kan jag säga. Man har lagt ner mycket tid på att förklara den sista tiden.
Och man har också läst in då att då kommer förödaren och antikrist och så. Men grejen var bara det att innan 1830 så var nästan alla kyrkofäder och liksom alla kommentarer skrivna innan, de var väldigt överens om att det här, den här texten, det handlar om Jesus. Han ska avskaffa slaktoffer och matoffer under en vecka. När han dog under den veckan, under stilla veckan, då behövdes det ju inte längre. Liksom. Han blev ju slaktoffret för oss. Liksom. Det var så han avskaffade till exempel. Så. Det var den svåra texten. Nu var jag lite snabbare. Nu går vi till uppenbarelseboken, tänkte jag. Här har vi lite att läsa om också. Men vi tittar på Johannes bakgrund som har skrivit uppenbarelseboken först. När Johannes skrev uppenbarelseboken, då satt han ju på en Patmos, landsförvisad. Han var anklagad för majestätsbrott. Och det var det värsta brottet du kunde anklagas för. Majestas kallades det för. Liksom att inte, jag menar så, att inte börda kejsaren. Och det var ju under en tid när kejsaren tillbad som Gud. På alla håll liksom. Uppenbarelseboken tillkom i den här konflikten mellan tillbedjan av kungars kung och kejsarkulten. Och att Johannes till exempel skriver kungars kung, det syftar ju på att Jesus är kungars kung. Men man sa det om kejsaren, att han var kungars kung, men han ger det till Jesus, liksom all ära till Jesus. Så han är väldigt tydlig. Uppenbarelseboken är skriven i ett rakt uppror mot den här kejsarkulturen, kan man säga. Här kommer jag att på något sätt, det finns olika teorier om när uppenbarelseboken är skriven. Är uppenbarelseboken skriven under kejsar Domitianus eller under Neros tid? Det är lite svårt att veta liksom. Det mesta talar för att den är skriven lite senare under kejsar Domitianus. Men det finns, om man tittar på referenser i uppenbarelseboken, så kan man misstänka att den är skriven under kejsar Neros tid. Och jag kommer presentera några olika teorier för det. Men till exempel så finns det fler anspelningar till den här kejsarkulten till exempel. Man sa ofta Dominus et Paternoster, sa man till kejsaren. Alltså Gud och far, sa man. Eller min herre och min Gud, som vi översätter det till på svenska, sa man till kejsaren. Men om ni vet vad Thomas sa, Thomas tvivlaren, så sa han just min herre och min Gud, Dominus et Paternoster. Så det finns flera anspelningar där man liksom vrider den här kejsarkulten till att hylla Jesus i uppenbarelseboken. Det är bakgrunden till den boken. Ja. I uppenbarelseboken så har vi alltså odjuret. Och när vi pratar om antikrist så läser vi ofta in det här odjuret till att höra, alltså att vara samma sak som antikrist. I alla fall som jag har fått höra. Genom åren liksom, att man läser in det här odjuret också, att det här är antikrist. Och det är ju här, här det kommer in 666 också. Tänker vi ska läsa texten. Och jag såg ett annat vilddjur komma upp ur jorden. Det hade två horn som ett lamm, men talade som en drake. Det utövar det första vilddjurets hela makt inför det. Och får jorden och dess invånare att tillbe det första vilddjuret vars dödliga sår hade blivit läkt. Det är stora tecken att få till och med eld att falla från himlen ner på jorden i människornas åsyn. Genom tecknen det fått makt att göra inför vilddjuret förleder det jordens invånare. Och det säger till jordens invånare att göra en bild åt vilddjuret som har ett sår från ett svärd men lever igen. Och det fick makt att ge livsande åt vilddjurets bild. Så att vilddjurets bild till och med kunde tala och låta döda dem som inte tillbar vilddjurets bild. Och det tvingar alla, små och stora, rika och fattiga, fria och slavar, att ta emot ett märke på högra handen eller pannan. Så att ingen kan köpa eller sälja utom den som har märket. Vilddjurets namn eller dess namnstal. Här krävs vishet. Den som har förstånd ska räkna ut vilddjurets tal, för det är en människas tal. Och dess tal är 666. Ja, det här står alltså i uppenbarelseboken 13. Då ser vi att det refererar till ett tidigare vilddjur också. Det finns alltså två vilddjur eller två odjur här.
Och det här är ju den här texten satte väldigt mycket skräck i mig. Verkligen så här, man kommer inte kunna köpa och sälja. Och det har vi pratat om många gånger liksom och i kyrkan. Och om man tänker, eller så här. Många kyrkofäder tidigare och många forskare, bibelforskare, de tänker ju direkt att men det här är ju en rak anspelning på Nero. Det är för att Johannes skrev ju det här under en tid då man tar för givet att folk förstod vad han skrev. Vi har svårare att förstå uppenbarelseboken, men förmodligen så förstod folk vad man skrev. Om man tittar på det som talar för att det skulle kunna vara kejsar Nero, så ser man ju, ni som vill få läsa det här i liksom engelska så. Men man ser ganska tydligt att Nero, han kallades vilddjuret, kejsar Nero. Och han hade till och med vissa saker som han roade sig med, liksom att klä ut sig som ett vilddjur eller som liksom ett odjur och bara vara hemsk mot alla i sitt palats. Liksom. Han misshandlade sin gravida fru till döds. Han sparkade ihjäl henne. Han satte eld på Rom, troligtvis var det han, och skyllde på de kristna. Och rullade dem i kära och satte upp dem som facklor längs hela Rom. Berättelsen om vad han gjorde var så bestialiska. Att beskrivningen av ett vilddjur, det är inget konstigt att det var ganska troligt att man skulle kunna förstå att det menas att det var kejsar Nero. Det är lite jobbigt att stå och berätta om alla hemska saker de gjorde, men på något sätt så, det var nog inte så långt ifrån att folk förstod verkligen vem man menar på den här tiden. I uppenbarelseboken 17 och 10 finns det fler belägg för att det verkligen handlar om Rom och de romerska kejsarna. Det står, här krävs ett sinne med vishet. De sju huvudena är sju berg som kvinnan sitter på. De är också sju kungar. Fem har fallit, en är och en har inte kommit än. Och när han kommer ska han bara bli kvar en kort tid. Vilddjuret som var och inte är, han är själv den åttonde men hör till de sju och han går mot fördärvet. Sju kullar, sju berg. Rom är byggt på sju berg eller sju kullar. Söker man liksom på Roms sju kullar, det är liksom, det är beskrivningen av Rom, liksom Roms sju kullar. Så det är en ganska tydlig beskrivning av Rom som fortsätter att styrkas genom hela uppenbarelseboken. Det här med de här kungarna. Fem har fallit, en är och en har inte kommit än. Och när han kommer ska han bara bli kvar en kort tid. Om vi räknar kejsare som börjar med kejsar Augustus. Eller nej, Julius Caesar. Och så räknar vi en. Augustus, två. Tiberius, tre. Gaius, fyra. Claudius, fem. Den sjätte är Nero. Kejsar Nero, så ser vi att det skulle kunna stämma. Fem har varit, en är. Och en ska komma, men bara en kort tid. För det var så att efter Nero så kom en som heter Galba. Och han regerade bara i 6 månader ungefär. Det pratas ju också om det här odjuret som blev dödligt sårat. Som vi läste om i Uppenbarelseboken 13. För det var faktiskt så att Galba, han satt i 6 månader. Plus 3 andra kejsare som tillsammans bara satt under 1 år. Om man skulle tänka att vi hade liksom en kejsare i Sverige och sen under 1 år skulle vi avverka 4 stycken. Då skulle man ju verkligen undra om vårat imperium. Tänk om det vore det svenska imperiet och så hade vi några kejsare. Och sen så avverkar vi 4 stycken under 1 år. Då skulle man ju verkligen kunna undra om vårat imperium hade blivit dödligt sårat. När vi avverkar så många kejsare liksom. Hänger ni med? Så det är frågan om det refereras till. Eller inte. Men vi går vidare. Det finns lite fler teorier i det här. I alla fall så ser vi att odjuret är förvillande likt lammet. Jag tänker att det här kan vi hålla fast vid. Odjuret är väldigt likt lammet i uppenbarelseboken. Och lammet, det vet vi att det är Jesus. Men vi ser att odjuret har fått ett dödligt sår som läkts. Jesus blev dödad men han blev uppstånden. Om det inte är Nero som det syftar till, kejsar Nero, så
var det faktiskt så att om det skulle, om uppenbarelseboken hade skrivits lite senare och det refererar till kejsar Domitianus, så var det så att man sa att när Nero tog självmord så fanns det en myt om att han uppstod när kejsar Domitianus, som var den nionde kejsaren, att när kejsar Domitianus kom, då var det Nero som hade återuppstått igen. Man kallade det för Nero Redivivus. Så där är frågan, var det odjuret som hade fått dödligt sår men som läkts? Liksom syftade till det. Kan det ha gjort? Men vi ser i alla fall att lammet bär många kronor på sitt huvud i uppenbarelseboken. Men odjuret bär 10. Det finns likheter. Lammet har värdiga namn skrivna på sig. Men odjuret har hädiska namn skrivna på sig. Och jag tänker att enda sättet att avslöja odjuret och vilddjuret är att hålla sig nära lammet. Ni ser det här myntet på sidan här också. Det där är kejsar Domitianus mynt som handlat prägla. Och i uppenbarelseboken så finns det en kvinna. Jesus håller 7 stjärnor i sin hand. I uppenbarelseboken. Men här är det kejsaren eller ett barn som håller 7 stjärnor. Där har vi också en likhet. Liksom, att det finns hela tiden anspelningar på det romerska sättet att styra. Som man styr till all ära till lammet i uppenbarelseboken. Vilket gör att det ändå är ganska troligt att det är vad Johannes syftar på. Det här imperiet som bara vill ta över och som vill ta våran tillbedjan och vårat hjärta. Och det var ju det Johannes säger också. Och liksom ni har hört att antikrist ska komma, så har redan många antikrister trätt fram. Johannes kanske syftar mot den gnosticismen, alltså gnosticismen. Men det handlar ju också om att det finns fler antikrister som ska komma. Han pratar om flera stycken. Liksom, vad är det som är emot Gud? Ja, men romarriket är ju också emot Gud. Det sätts upp liksom och tar all ära från Gud. Så Johannes pratar om flera antikrister. Till exempel så var det så i Rom, det här är från Efesus, men det fanns även i Rom, att man hade handelsplatser, marknadsplatser. Och det var där man kunde köpa och sälja saker. Det var där man gick för att handla vad som än var. Det kallas för agoran. För att få komma in i det här, i den här stora basaren, så fanns det en kejsarstaty eller en kejsarbild. Och där var man tvungen att offra för att få köpa och sälja. Du kanske offrar en duva eller någonting. Eller på något sätt visar att du tillbad kejsaren. Och när du hade gjort det, då tog man lite aska från offerelden. Och strök det på din hand eller din panna. Uppenbarelseboken 13. Odjurets märke. På din hand eller på din panna. Där går den. Det kanske inte var svårare än så. Det har sin förklaring. Och det handlar ju om att det innebär att du dyrkar kejsaren. I allt vad du gör, det är omöjligt att inte ingå i en kejsarkult. Mikael Telbe är ju en av de stora. Och jag tog med mig 2 av hans böcker här. Om man vill fördjupa sig mera, det är så intressant. Och han är, om man vill läsa mera, då bör man läsa Mikael Telbe. Han är väldigt duktig. Och han skriver så här om det här med 666. Med talet 666 vill Johannes varna för den sataniska ondskan när den tar gestalt i och använder sig av politiska, ekonomiska och religiösa strukturer. Johannes uppmanar sina läsare till klarsynthet och kritisk analys. Här behövs vishet. Så, kan EU vara antikrist? Det är väl frågan då, om vi går tillbaka till början här. Alltså, ja, kanske. Om det får dra iväg åt det hållet. Och det känns som att det är det Johannes varnar för. Att när någonting drar iväg åt att upphöja andra. Åt att vända sig bort från det Gud har tänkt. Och åt att ge äran åt allt annat. Då behövs det klarsynthet och vishet. Vi behöver vara på våran vakt. Men är det EU som är 666? Nej, det tror jag inte. Inte än, inte det vi ser än i alla fall. Men på något sätt så är det som att vi uppmanas till att alltid ha det här med oss. När någonting bara drar iväg åt att vi ska ära någonting som människor har gjort.
då är det liksom, då varnar Johannes för det. Men läs, kolla gärna i det Mikael har skrivit, Mikael Telbe. Vad kan vi ta till oss av i det här? Alltså det här med talet 666, det dyker faktiskt upp första gången när Salomo börjar samla in guld. Han samlar in, han samlar liksom det, och det beskrivs också i Bibeln som början på hans förfall. Och då samlar han in 666 talenter. Så där har vi det första gången i Bibeln, och sen dyker det upp i Uppenbarelseboken. Men sen så brukar man ju alltid prata om att 7, det är ju Guds tal. Det är ju liksom det fullkomliga talet, det är Guds tal. Och 6, det är människans tal. Det mänskliga eller ondskan. Och i Uppenbarelseboken så ser vi olika varelser. Vi ser att det pratas först om en drake. Och sen pratas det om första odjuret i Uppenbarelseboken 13. Och sen pratas det om andra odjuret. Det är som att det är ett tretal i ondska som det pratas om. Ondska 3 gånger, 666. Till exempel så nämns odjuret 36 gånger i Uppenbarelseboken också. Det finns kopplingar. Och motsatsen kanske får sin motbild i det här då. Den som sitter på tronet, lammet och de 7 andarna. Har vi treenigheten där kanske? Tretalig gudomlighet, 777. Till exempel. Det kanske inte är svårare än så. Men det känns som att i allting som summeras, nu vet jag att jag hade inte en föreläsning om Uppenbarelseboken, men jag tycker ändå att Uppenbarelseboken har några viktiga frågor i allt det här. Och det är ju liksom, vem tillhör du? Vem tillber du? Vems namn står skrivet på ditt liv? Och vilket rike tillhör du? Det känns som att det är Uppenbarelseboken och Johannes frågor också. Och där får vi landa.